Hej och välkomna till ännu en video om OBS. Jag passar på att spela in den här samtidigt. Har du inte redan sett min video om att använda den virtuella kameran i OBS så finns den någonstans här uppe och i länkarna där nere. Så titta jättegärna på den. Idag ska vi prata om att använda OBS som ett skärminspelningsverktyg. Så har du sett den andra videon så kommer jag gå igenom saker som är ganska exakt samma som i den andra videon. Jag ska gå igenom hur man sätter ihop en scen. Så såg du min förra video så kommer du känna igen det här. Då kan du hoppa till den här tidkoden för att slippa se det och gå vidare till det som är nytt. Så det första vi då gör är att vi vill skapa en scen. Och jag har ju redan min scen här. Det här är den jag oftast spelar in ifrån. Och istället för att hoppa mellan scenerna så är det ganska vanligt att jag bara trycker på den här blunda-knappen på min videoinmatningsenhet. Och då ser ni min huvudskärm på skärmen. Vilket nu är liksom som en enda lång perspektiv. Okej. Men jag brukar ha den här på den andra skärmen. Och så delar jag min huvudskärm och spelar in vad jag gör där på den. Men nu ligger den här för att vi ska spela in den samtidigt. Så att det är dealen. Skapa en ny scen då, kort och gott. Gå hit, tryck plus. Döp din scen. Tryck OK. Nu är det tomt. Gå hit. Välj vad du vill. Välj en bildskärmskälla kanske, din skärm. Jag går tillägg till befintlig och väljer 2, men annars så väljer du bara en. Då ser ni att ni har min andra skärm här, där min första Powtoon-inspelning just nu håller på att laddas upp. Men här kan jag ju då öppna en webbläsare och visa vad jag vill. Här kan jag då spela in min skärm. Så att ibland så är det kanske det här det enda du vill ha. Du vill dubbelkolla att du har ljud, vilket du har här i din mic. Du kanske vill justera din mikrofon lite så att du inte får för höga utslag. Men du kanske vill vara med i bild själv och då kan du gå till videoinmatningsenhet. Jag lägger även här till en befintlig. Och sen så kan ni då ta er själva och lägga er själva någonstans där ni inte är i vägen för mycket för det ni ska visa. Och sen kan ni då gå till... Ska vi gå till Canva som vanligt? Det är alltid Canva. Canva. Säg att vi ska visa Canva idag. Då har jag ju min scen här. Just nu är det här Powtoon-inspelningsknappen. Den har man inte här när man spelar in direkt i OBS. Man kan naturligtvis beskära den här bilden, men tyvärr kan man inte beskära den. Eller jag har inte räknat ut hur man beskär den i olika scener. Och jag vill inte ha den beskuren överallt. Så jag brukar inte använda den funktionen. Utan jag brukar flytta på mig själv. Eller jag brukar flytta på själva kameran här uppe istället. Och sen vill jag då inte ha med den här en stund. Så kan jag bara klicka ur den. Samma sak så här då. Så jag kanske vill ha en bild i bakgrunden. Eller någonting som jag har här. Där jag delar både mig själv och min skärm. Så att jag kan hålla på lite hur jag vill egentligen. När jag har scener jag är nöjd med, som den här till exempel, då går jag bara hit till börja spela in. Och nu spelas allting som ni ser i den här rutan in och blir en film. Och sen när ni har filmat klart så gör det faktiskt inget krångligare än att välja sluta spela in. Och nu har jag valt att den ska remuxa, som det heter, automatiskt. Men det finns ett antal inställningar kopplat till det här som kan vara värt att titta på. Så om vi går till arkiv så har vi visa inspelningar och remuxa inställningar. Inspelningar menar jag. Och sen har vi inställningar. Så om vi går till inställningar bara här så har vi massa spännande inställningar. Och här kan vi då välja till exempel kvalitetsförhållandet på våran video. Vi kan välja vilka ljudenheter vi ska ha och hur allting ska funka. Och här på utmatning så har vi det här är mer för strömning. Så ska vi gå hit och titta på inspelning och då ser vi vart jag vill att den ska hamna. Så vi ser att jag har en egen mapp här som heter OBS-inspelningar till min YouTube-kanal. Och sen vilket format jag vill att den ska spela in i.
och kodare med mera. Och det här har jag hållit på och grejat med och fixat. Och jag vet inte om det här är det bästa eller inte. Så gör inte som jag utan titta på någon som är lite klokare än mig. Jag har hållit på med det här längre. Men vi har också ljud, så ljud ut. Och någonting som heter reprisbuffert som verkligen bara är för strömning. Sen har vi strömningsinformationen. Och det här kan vara bra att veta. För när man startar upp OBS, det första man får är att de vill att man ska ha en strömnyckel. Och jag hämtade bara från min YouTube-kanal, där kan man få en strömnyckel. Jag kommer inte ihåg, jag googlade hur man gjorde. Man kan också om man har Twitch eller någonting. Men man behöver faktiskt aldrig använda det. Man behöver inte strömma. Däremot så kan jag via den här då strömma direkt till min YouTube. Och tycker ni att jag borde vara live och strömma så får ni skriva det i kommentarerna. Men här i alla fall har jag varit och ställt in allting och grejat. Och jag tittar på massa inspelningar för hur man ska använda den här. Om vi då klickar ner den och går tillbaka hit och väljer visa inspelningar. Så får vi då upp en stor mapp. Så här ser ni då alla mina inspelningar. Den spelar in i 2 olika format. Som ni ser, det är för att jag har valt att det ska vara så. Så förut var det inte så, nu är det så. Och de hamnar här. Så här är den senaste. Här är videon som vi gjorde tillsammans nu. Så kan vi titta på den. Och nu spelas allting som ni ser i den här rutan in och blir en film. Och sen när ni har filmat klart så gör det faktiskt inget krångligare än att välja slut. Yes, så där har vi den. Och den är bara liksom dra in i första bästa videoredigeringsprogram. Det jag har haft mest problem med när det gäller att spela in i OBS. Det första var att det tog mig väldigt lång tid att räkna ut hur jag skulle få den att spela in i full HD. Så ni kan gå tillbaka och titta på ganska många videos som är bara i vanlig HD. Därför att det tog mig ett tag att räkna ut. Jag såg en tutorial till slut och fick ordning på det. Jag försöker länka den här nere. Det andra jag har haft problem med är ljudet. Ljudet har låtit för jävligt. Och dels har jag då försökt lösa det genom att ha en till mikrofon. Men till slut så lärde jag mig att det är för att de här andra ljudenheterna här nere. Att de inte... Alltså om de är på så blir det bara problem. Så att alla de här när de är av, utom de jag vill ha, då funkar allting superduper mycket bättre. Så jag ber om ursäkt för en skum video där jag inte tittar in i kameran ordentligt. Men det är ju för att jag visar er samtidigt som jag är på skärmen. När jag skärmdelar, det är väldigt svårt att visa på skärmen utan att titta på skärmen. Så jag hoppas att ni kunde leva med det. Att ni gillar den här videon, att ni trycker på de där tummarna. Och att vi ses snart igen. Adjö!